Centrumkyrkan. Den som ligger bredvid biblioteket i Heby. Här har jag mina presentgrejer, schampo grejer, pengar. Precis, nästan typ vägg i vägg kan man säga. Är det längre mellan? Ja, precis. Men mellan... Ja, men det var ju bra. Ja, det är vägg i vägg också. Sen kommer det till kaféet. Fiket, bildat. Ja, precis. Här är festen. Idag firar vi min födelsedag. Jag kalasar. Alla är här och... Vad roligt. Och jag brasar här, tvn. Och med underhållningsmusik. Men vad är det för stort kyrka? Så jag har liksom... Det här tog tårtan förut. Och här kan man ta kaffe och grejer. Och här inne har vi tårtbitkortan till cell. Sen är det ju, det tillhör ju IFK heter då, Evangeliska Frikyrkan. Men det är inte någon utstuderad sån kyrka heller. Det är väl en, som man kallar, brukar säga att det är en vulkan församling. Vi är en församling lite grann lite pingst, lite grann lite baptist, lite grann mission. Lite blandning kan man säga, liksom inte en utpräglat bara pingstförsamling eller bara missionsförsamling. Men det är liksom inte... För nu, förut, när jag, inte här har det hänt någonting än, när jag bodde i Österbo, då kom ju någon från någon kyrka och jag knackade på och lämnade lappar. Jag bara, jag tror det. Vi har sitt knä. Det finns ju inte. Närmast vet jag, vet att det finns Sala, Uppsala. Så härifrån så är det Sala som är närmast. Måste du bli? Ja, det tror jag också. Nej, för det var liksom, jag bara, jag ska läsa om det här, men vad vill det egentligen? Så. De är lite, vad ska jag säga? Annorlunda än vad andra kyrkor är. Ja, precis. Så skulle jag säga. Ja, det är inte, man kan säga så här. Alltså de som är med i olika frikyrkor, så tar du typ pingst, baptister, livets ord eller massa, ja. De är ändå traditionell kristen tro. Tar du Jehovas vittne, det är inte traditionell kristen tro. Den stora skillnaden är att alla den här stora klumpen kristna, alla de tror att alla som bekänner Jesus som Herre kan komma till himlen och få vara där. Men Jehovas vittnen tror att det finns bara 120 000 platser. Ja, precis. 144 000 platser. That's it. Okay. Och sen är det en high score. Så om du då lyckas få tillräckligt många att gå den riktiga vägen, så då får du, om du säger att du lyckas få 50 stycken i ditt liv, ja, då har du 50 stycken på din high score. Om någon sen kommer och får 50 igen, då puttar de ner dig, så då får inte du vara i paradiset. Så det är lite konstigt. Jaha, lite annorlunda. Lite annat synsätt kan man säga. Jag tror att Att Gud är så att säga tre, så att säga. Det är Gud Fader, Gud Son och Gud Helige Ande. Fader, Sonen och Helige Ande, Men jag är inte helt säker. Jag tror att Jehovas vittne inte tror att det är på det sättet. Att man de säger liksom att de är inte riktigt helt så att de står inte de står utanför den här, det man brukar säga. De är inte traditionellt sett kristna. Som vi har då, Svenska kyrkan och alla de andra frikyrkorna som vi har. Men hur är den sortens kyrka som ni jobbar i? Får vem som helst gå dit, även om man inte är troende? Absolut. Alla är välkomna. Man är varmt där. Det är öppet för alla. Kom och få med i gemenskapen och så vidare. Ja, absolut. Jag har ju inte varit nyfiken om att vi har pratat, men jag har inte riktigt förstått hur egentligen jag har. Nej, absolut. Bra fråga! Jättebra fråga! Nej, min mormor, det sista hon sa innan hon gick bort var att vi ses igen i himlen. Så liksom, någonstans där har alltid jag trott att det finns någonting. Men... Gud finns, för det är så är det.
Ja, och du är välkommen, absolut. Vi har ju gudstjänst varje söndag. Tid? Klockan 11. Okay. Ja. På söndag. Har vi. Och det är så att det är öppet för alla. Det är bara att komma och titta på eller vara med. Eller, För det var en gammal kompis med mig som sa att om man är troende och är med i kyrkan så måste man skaffa en partner som också är troende. För annars får man inte vara med. Alltså, det finns kanske vissa som har sådana åsikter, men vi säger så här... Det var någon i Uppsala att hon hade gått mot den kyrkan, tycker jag att hon hade gått Max brukar ju gå dit. Ja, hemma. Jag åker med Allan om det är så. Han åker ju dit. Hon är här i går, va? Ja, hon bor där. Ja, Allan åker dit jämt han. Brukar du vara med oss? Jag följer med Allan. Jag har inte varit med där, men då var det Lucia. Då är det ytterligt. Ja, det är så rumvård när vi jämför sig. Rumvård är bäst att vara här. Säger vi hej då här från festen. Jag hoppas att du vill titta på det här. Hej då.